Glenn, hej. Tjena. Vi möts igen. Kul. Ja, hade stannat du kvar på den här puben? Nej, inte länge. Nej. Någon bilar till kanske. Du fick en uppgift på den puben. Det var att jag skulle ta ut några grejer med skämt och grejer, va? Ja. Men, så. Men du hade ju någon idé där. Du sa så här, du skriver ner den. Jag vet, jag har ju en lapp där med... Vad var det för något då? Det var ju dels Anton. Ja, vad var det för en grej med honom där du hade då? Ja, att han hade kommit ut liksom, att det skulle man kunna skämta om lite. Har du tänkt någonting kring vad man skulle kunna skämta om? Nej. Jag kan inte prata på mig vad som helst. Nej, men så bara det går över gränser bara så det blir liksom bög. Okej, nej, men det är det vi får se här också, det jag har skrivit. För jag har ju skrivit saker och ting som jag tycker är kul och så kanske du kommer känna så här, ja, det där var ju inte alls något roligt. Okej, är du beredd? Ja, för fan. Det ska bli skitkul att höra vad det är för något. Okej, here we go. Hej, det är alltså jag som är Glenn Hussein. Och det sitter kanske några yngre personer här i publiken och undrar, skulle det inte vara kändisar här? Vad är den här gubben känd för? Ja, jag är alltså känd för att jag är Anton Husseins pappa. Jag tror faktiskt att det är så nu. Anton har blivit kändare än jag. Och det känns ju lite surt efter 68 A-landskamper, SM-guld, UEFA-kuppsguld, Premier League-vinst och 2 guldbollar. Att allt jag egentligen hade behövt göra var att knulla en kille. Va? Nu hängde inte jag med riktigt. För att bli känd. För att bli känd. Ja, för att bli känd. Ah. Okej. Okay. Okej. Okay. Den kan man köpa. Den köper jag. Den köper du. Okej, okay, inte för grovt. Nej, nej, jag köper det. Men bara det inte blir en A4 till. Nej, det kommer det inte bli. Nej. Mm. Vi går, jag tar de här sen. Jag byter lite här nu. Tema så det inte bara blir samma. Nu är det väldigt mycket på det här temat. Jag har ju blivit ungkarl för första gången i mitt liv, som sagt. Jag är jättenöjd med de skämten och jag har... Det är skämt som är väldigt personliga. Det är ju en del skämt om Anton då, hans, med homosexualiteten. Och då har jag frågat honom om det är okej. Men han bara gapskrattar. Så att där är jag helt lugn. I garderoben. Men det gick ju inte, för där stod Anton. Den är bra, ja. Men den andra efter var det. Vi liksom... Precis, den är lite snygg. Men... Annat, utan... Nej. Blanda lite. Ja, exakt. Ja, vi har ju bara 5 minuter snart.